Jag står här med årets Lucia från Karlskrona, Hilda Mattsson. Och hon säger att hon är rödflamme, men hon ser alldeles förtjusande underbar ut som en Lucia ska göra så här när man har blivit röstad. Både via sms och vad var det mer, Christer? Via poströst till Blekinge Läns Tidning. Hur känns det nu då, Hilda? Får man ställa en sån fråga? Det känns jätteroligt, men jag har inte hunnit känna efter riktigt än, tror jag inte. Nej. Du berättade förut, vem är det som har nominerat dig? Min mamma tror jag det var, eller mormor. Eller båda två. Vad är det som du tror att folk har röstat på dig som Lucia? Är det för ditt... Jag vill inte att den frågan ska komma, jag har ingen aning. Du har ingen aning. Är det för att du sjunger bra? Förhoppningsvis. Ja, härligt. Ja, du är ju så söt och grann som precis en Lucia ska vara. Årets tradition, Karlskronas Lucia, Christer, kan du berätta någonting om det? Ja, det är ju så här att detta är 71:a året som Lions och Blekinge Läns Tidning arrangerar Lucia i Karlskrona. Och i år är det liksom förra året tillsammans med Karlskrona kommun. Centrumföreningen inblandad på något sätt? Centrumföreningen har ju bistått oss här under julmarknadsdagarna och sett till att vi fick kungöra Lucia här idag. Jättetrevligt evenemang. Hur ser fortsättningen ut? Är det hektiska dagar innan Lucia nu? Ja, det är en vecka från 9 till 15 december som vi ska lysa hela dagarna. Så det skulle bli jätteroligt. Från tidig morgon till sen kväll. Precis. Vi önskar dig jättestort lycka till, Hilda. Och god fortsättning på julen även till Lions som har bråda dagar med att köra runt de här vackra tjejerna. Så fortsätt god jul på er. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Det är ett rent nöje.